Fint att se er alla här idag. Ja. Ja, tack. Tack. Hörrni, som redan har nämnts så är det ju lite speciell dag idag med valdagen. Och jag har inte tänkt säga så värst mycket om det egentligen, mer än att det är bra att rösta om man har rösträtt, tycker jag. Och vissa av oss tror jag tycker att det är lite skönt att det är valdag. För det innebär ju också att valrörelsen närmar sig sitt slut. Och det tror jag vissa av oss kan känna, skönt. Jag har förstått att det har blivit vanligare och vanligare att förtidsrösta. Att man kan liksom göra det lite närmare passar en själv någon gång här för senaste veckorna på vägen från jobbet. Så behöver man inte binda upp sig just på valdagen att rösta, utan man kan göra lite där som helst. Och det är ju bra att den möjligheten finns. Men jag tillhör den lite mer gamla skolan. Jag vill gå på valdagen och liksom ta på mig skjortan och gå dit och ställa mig i kö och få lägga min röst. Jag tycker det finns något högtidligt över det. Så det ska vi göra idag. Okej, hörni, jag lovar att jag inte ska prata om politik i den här predikan. Men jag vill ändå säga någonting om församlingens plats i samhället. Och varför jag tror att vi som församling är kallade att ha ett hjärta för staden och ett engagemang i samhället. Tycker jag ändå kan passa en sån här dag. Och då vill jag börja med att ta avstamp i vår vision som vi har som församling, som vi också pratade om förra veckan. Att vi har en vision där vi säger att vi vill se Guds rike utbredas bland alla Kungsbackas invånare. Där många får sina liv förvandlade och följer Jesus. Amen, det är en bra vision. Vi vill se Guds rike bryta fram i Kungsbacka. Och där hämtar vi ju inspirationen från den här, inte egentligen den här sången som vi sjöng, men den är ju hämtad också från bibelordet i Matteus 6, där Jesus lär sina lärjungar att be. Och det ska vi läsa, Matteus 6. Så ska ni be. Vår far i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Det här ordet har jag och Sara har det här bibelordet ingraverat i våra vigselringar, för att det här är ett ord som vi vill ska prägla våra liv, att vi vill se Guds rike komma, att Guds vilja ska få ske på jorden så som i himlen. Och det som Jesus gör i det här orden är att han kopplar samman att Guds rike kommer med att Guds vilja sker. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Guds rike är den plats där Guds vilja råder. Och Guds vilja sker alltid i himlen. Där Gud råder helt och fullt. Och bönen som vi ber är att på samma sätt som hans vilja sker i himlen, att det också skulle få ske på jorden. Och som en del av er har hört mig säga tidigare, det här är inte bara en fin bön som vi ber, utan jag tror att det också säger någonting om vårt uppdrag. Vad vi kallar det att verka för. Vad Gud sänder oss ut i. Att verka för att Guds rike skulle få verka på jorden. Och som vi sa förra veckan när vi pratade om när Petrus går på vattnet, att när Gud sänder oss ut att göra någonting, när han ger sin befallning, så ger han oss också allt vi behöver i den sändningen för att se det ske. Men hur ser det då ut när Guds rike bryter fram på jorden, när Guds vilja sker på jorden? Jag tror att för att få en bild av det så får vi titta på hur det är i himlen. Och vi vet ju inte allt exakt om hur det är i himlen, men vissa saker kan vi ana. Vi vet att i himlen finns det ingen sjukdom. I himlen finns det ingen nöd, ingen ångest, ingen plåga. Så när Guds rike bryter fram på jorden så innebär det helande, upprättelse, befrielse i människors liv. Förvandlade liv, som vi säger. Och det är det ena. Det innebär förvandlade omständigheter i enskilda människors liv. Det är liksom Guds rike på individnivå. Bojor bryts, sjukdomar lämnar och framförallt frälsning.
och evigt hopp. Men det finns något mer, tror jag. För om vi ställer frågan, men hur är det i himlen? Så kan vi också säga att ja, i himlen finns det inga krig. I himlen finns det ingen miljöförstöring. I himlen finns det inget utanförskap. Det finns ingen mobbing i himlen. Det finns inga orättvisor i himlen, eller hur? Så när Guds rike bryter fram på en plats så innebär det en förvandling i enskilda individers liv. Men det innebär också städer, nationer, kulturer och strukturer som får förvandlas och präglas av himlens verklighet. Hänger ni med mig? Och det jag ibland för lite förenklat säger att det vi ber om och det uppdraget vi har, det är att Kungsbacka skulle få likna himlen mer på alla områden. Kungsbacka ska få likna himlen mer på alla områden. Och på den grunden, och utifrån den bönen, så är det naturligt, tänker jag, för en församling att ha ett hjärta för staden. En konsekvens av att be, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen, är att ha också ett samhällsengagemang, tänker jag. Som församling så är vi inte kallade att vara en isolerad ö som håller oss på vår kant och bara umgås med varandra och liksom flyr undan alla andra. Vi brukar tala om att vi ska vara i världen, men inte av världen. Och det är väldigt bra. Vi ska finnas i den här världen. Vi ska finnas i det här samhället bland människor, bland vanligt folk. Men vi är också kallade att vara annorlunda. Vi är kallade att följa en annan herre än vad andra gör. Vi är kallade att vara i världen, men inte av världen. När Israels folk i Gamla testamentet fördes till fångenskap i Babylonien, så var det så att de hade ju sitt land, sitt förlovade land som Gud hade gett dem. Ett land som var grundat på folkets förbund med Gud och lagen och de 10 buden. Och de levde inför Gud. Sen gick de bort från Herren och en konsekvens blev att de fördes bort i fångenskap. Men någonstans ändå den kontrasten av att ha levt i ett land som man fått av Gud, som är grundat på Guds ord, och så förs man bort i fångenskap till ett främmande folk, ett hedna folk som lever på ett helt annat sätt, offrar till sina avgudar, och Guds folk förs bort i fångenskap i 70 år. Och så kommer Guds ord till folket genom profeten Jeremia. Och då skulle man ju kunna tänka sig att profetordet skulle vara så här: håll er undan. Nu är det viktigt att ni bara umgås med varandra. Akta er för babylonierna. Och arrangera protestaktioner mot deras offerkulter. Gör arga skyltar. Var liksom en motståndsrörelse i landet. Hade på ett sätt känns rimligt. Men när ordet kommer genom Jeremia så står det istället så här i Jeremia 29, vers 4. 29, vers 4. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud, till alla de fångar som jag har låtit föra bort från Jerusalem till Babel. Bygg hus och bo i dem. Plantera trädgårdar och ät deras frukt. Ta er hustrur och föd söner och döttrar. Ta hustrur till era söner och gift bort era döttrar så att de föder söner och döttrar. Föröka er där och bli inte färre. Och nu kommer det. Och sök den stads bästa dit jag har fört er i fångenskap. Och be för den till Herren. När det går väl för den går det också väl för er. Sök den stads bästa dit jag har fört er i fångenskap. När det går väl för den går det väl för er. Bygg hus, plantera trädgårdar, bilda familj. Alltså förenklat, lev era liv här och sök stadens bästa. Be för den. När det går väl för den går det också väl för er. Och jag tror det här säger så mycket om vilka vi också är och vad vi också är kallade till. Du och jag är inte här i fångenskap. Du och jag är inte, de flesta av oss tror jag bor här i Kungsbacka frivilligt.
Men det säger någonting om vad vi är kallade att vara. Vi är inte kallade att vara en isolerad ö, en liksom motståndsrörelse mot allt och alla, utan vi är kallade att vara en välsignelse i den här staden. Vi är kallade att vara en välsignelse. Vi är kallade att genom våra böner och genom våra liv verka för att Kungsbacka får bli en bättre plats för alla människor. Och när staden mår väl, när kriminaliteten minskar, när den psykiska hälsan ökar, när näringslivet blomstrar, då har vi anledning att vara glada och tacka Gud. För när det går väl för staden, då går det väl för oss. Är ni med? Och jag är övertygad om att när Guds rike bryter fram, när församlingar växer och fungerar och mår bra, så kan det få prägla hela städer och nationer. När 1800-talets olika väckelserörelser svepte över vårt land, så sägs det att svensken höll på att supa ihjäl sig. Och jag läste någonstans att man uppskattar att i början på 1800-talet så var genomsnittsförbrukningen av brännvin 46 liter per person per år. Vilket är ungefär 7 gånger så mycket som man uppskattar att det är idag. Svenska folket mådde inte bra. Men när väckelserörelsen kom, så kom också nykterhetsrörelsen med den. Och landet kom på fötter. I Wales på början av 1900-talet var också en mäktig väckelse där förgrundsfiguren hette Evan Roberts. Och det berättas att den här väckelsen förändrade hela nationen under ett par år. Där teatersalonger och sportevenemang stod tomma, för alla gick till kyrkan istället. Och när kyrkorna inte räckte till, så fick man fylla teatrarna istället och ha gudstjänster där. Tidningarna skrev mer om väckelsen än om sport och politik. Polis och domstolar stod sysslolösa, krogar och bryggerier fick stänga. Och det berättas att hästarna som man använde i gruvan fick tränas om. För de var så vana vid att deras herrar svor åt dem och slog dem. Och när deras herrar slutade med det, de slutade svära, de slutade slå hästarna, så förstod de ingenting och fick lära sig nya kommandon. En väckelse som förändrar en nation i grunden. När Guds rike bryter fram, så berör det hela städer, hela nationer. Som man sa om Paulus och Silas i Apostlagärningarna 17. Nu är de här också. De som har vänt upp och ner på hela världen. Och du vet, jag tror att vi som församling behöver ha den här blicken i det vi gör. Det handlar om enskilda individer. Vi måste alltid se den enskilda individen. Varje människa är viktig. Men det handlar också om staden. Att vi har ett hjärta för en förvandlad stad. Och ett förvandlat land. Vi har ett hjärta för stadens bästa. Vi vill se en stad som blomstrar, som fungerar, som är en trygg plats där Guds frid råder. När det går väl för Kungsbacka går det väl för oss. Och det här engagemanget kan ju ta sig olika uttryck. Det finns de som upplever en kallelse att engagera sig politiskt. Och för de som upplever den kallelsen tror jag att vi andra får välsigna och heja på. Och be för dem. Jag tror att det är en, för den som har den kallelsen, så tror jag att det är en viktig kallelse. Men Bibeln visar också på en annan väg framför allt. Som inte är maktens väg. Gud kan använda människor i beslutsfattande ställning och i maktställning. Men Bibeln visar på att vägen till förvandling framför allt går genom bönens väg, kärlekens väg och tjänandets väg. I 1 Timoteusbrevet 2 kan vi läsa så här. Först av allt uppmanar jag till bön. Åkallan och förbön och tacksägelse för alla människor, för kungar och alla i ledande ställning,
så att vi kan leva ett lugnt och stilla liv. På alla sätt gudfruktigt och värdigt. Detta är gott och rätt inför Gud, vår frälsare, som vill att alla människor ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Alltså be för staden. Älska den. Betjäna den. Detta tror jag är en del av vår kallelse som församling. Och det är därför som kyrkan också i alla tider har arbetat för ett bättre samhälle. Många av er tror jag vet att den första föreningen i Sverige där alla hade lika rösträtt, där även kvinnor fick vara med och rösta, var baptistförsamlingen i Frillesås. 1848 bildades den församlingen. 73 år senare fick kvinnor rösträtt i Sverige i de allmänna valen. Men i den här församlingen låg man steget före. Och frikyrkan har varit en drivande kraft i demokratiutvecklingen i Sverige. Det är ganska häftigt. Och att det började här. Genom kyrkans historia så har man drivit sjukhus, skolor, universitet och bibliotek långt innan staten har gjort det. Och idag i församlingar över världen så är matutdelning till människor som lider nöd, rehabilitering för människor som sitter fast i missbruk och att städa och rengöra offentliga platser i städer är en självklar del av att betjäna sin stad. För stadens bästa. Och det finns många goda exempel i vår tid. I staden Redding i norra Kalifornien finns församlingen Bethel Church som en del känner till. Och där jag också har spenderat ett par år tidigare i mitt liv. Där har man sedan många år ett stort engagemang för stadens bästa. Man har en stor bibelskola där bibelskoleeleverna varje vecka hjälper till att städa och göra fint i parker och andra offentliga platser. Man har ett omfattande arbete för hemlösa och utslagna och missbrukare. Och när staden drabbades av svåra bränder 2018 så gjorde man stora omfattande hjälpinsatser. Och 2017 när staden hade ekonomiska problem och man stod inför att behöva lägga ner en avdelning på polisen. Det var en avdelning med 4 heltidsanställda poliser som man behövde skära ner på. Så gick församlingen in med $500,000 till och gav en gåva till staden för att kunna ha kvar den här polisavdelningen. Ganska fantastiskt. Men vi behöver inte titta mot andra sidan världen för att hitta församlingar som brinner för stadens bästa. Det finns många exempel runt omkring oss på församlingar som på sina sätt och efter sina förutsättningar och sina omständigheter gör insatser för att vara en välsignelse i staden. Med matutdelningar, med bön framför allt, med missbrukarvård. Jag tycker det är så fantastiskt med våra syskon nere i Varberg och deras second hand butik. Där människor som behöver ett sammanhang, behöver en meningsfull sysselsättning för att komma och arbeta. Och det är ett arbete som har betytt så mycket för många människor under många år och verkligen varit med och gjort Varberg till en bättre plats. Det tycker jag är inspirerande. Så det jag vill säga är detta. Låt oss ha ett hjärta för våran stad. Amen. Ja, ni nickar mycket idag. Det är bra. Ni tycker inte det här är så kontroversiellt kanske. Oavsett hur det går i valet så ska vi fortsätta älska vår stad. Vi ska fortsätta be för den. Vi ska fortsätta be för dem som sitter i beslutsfattande ställning. Oavsett om vi tycker att rätt eller fel parti vinner valet så ska vi fortsätta be. Fortsätta be om Guds beskydd, om Guds ledning för vår nästa statsminister, för kommunledning. Och be för staden. Och älska staden. Därför att när det går väl för den går det väl för oss. Och vi ska vara med, tycker jag. Det finns de som vill marginalisera kyrkan idag. Som vill begränsa kyrkans möjlighet att vara en aktiv samhällsaktör. Och det får ligga i Guds händer hur det blir med den saken. Men vi från vårt håll ska aldrig välja att isolera oss. Att vara en egen ö på kanten. Utan vi ska ha ett hjärta för staden. Vi ska vara i världen men inte ha världen. Och vara en välsignelse och en positiv kraft. Så låt oss fortsätta finnas
i Badhusparken. Med glassboden och det fantastiska arbete som det är. Låt oss fortsätta dela ut matkassar till människor som behöver. Låt oss fortsätta vara en konstruktiv och positiv samarbetspartner med andra aktörer som också vill att Kungsbacka ska vara en bättre plats. Och låt oss ha tro för ett Kungsbacka där utanförskap bryts. Där människor blir befriade från psykisk ohälsa. Där självmordstalen sjunker. Där familjer håller ihop. Och där missbruket minskar. Låt oss ha tro för det. Att det vi gör här, när vi lyfter upp namnet Jesus, när vi ber, att det faktiskt spelar roll. Du vet, det står om Paul, vi läste om Paulus och Silas. Man sa att nu är de här också, de som har vänt upp och ner på hela världen. Och den natten när de satt i fängelse och sjöng lovsånger till Gud, så står det att allas bojor föll av. Det är lätt att läsa att det var Paulus och Silas bojor som föll av den där natten. Men det var allas bojor, alla som var inom hörhåll. Och det finns någonting när vi lyfter upp Jesu namn, när vi tillber honom på den här platsen, så händer någonting runt omkring oss också. Det gör skillnad. Så låt oss vara en välsignelse. Låt oss ha blicken att vi finns inte bara för oss själva. Vi finns inte bara för en eller två personer, utan vi finns för en stad. Så det viktigaste vi kan göra är att fortsätta be. Och därför är jag så glad att vi ska ha böneveckan i veckan som kommer. Kom in på det. Och det känns på något sätt, ja, men så rätt i tiden att efter den här helgen, efter den här valdagen, få ha en vecka av bön för vår stad och för vårt land. Och jag skulle verkligen vilja uppmuntra dig att vara med på det sätt som du kan. Om du kan vara med liksom varje dag eller någon gång sådär, men var med. Och kan du inte vara med på våra samlingar, så avsätt tid i ditt eget liv. Att vi låter oss komma samman i bön för vårt land, för vår stad i den här tiden. Det gör skillnad. Och har du möjlighet att fasta på något sätt, från mat eller från andra saker som upptar din tid och ditt fokus, låt oss få gå samman i bön. För det gör sån skillnad. Ska vi göra det? Vi kan väl ta en stund i bön, hörni. Kan vi inte göra så att vi ställer oss upp? Jag läser igen Jeremia 29, vers 7. Sök den stads bästa, dit jag har fört er i fångenskap, och be för den till Herren. När det går väl för den, går det också väl för er. Jesus, vi lyfter upp våran stad och vårt land inför dig. Herre, vi tackar dig för att du sitter på tronen. Vi tackar dig för att du älskar Kungsbacka. Vi tackar dig för att du älskar Sverige. Och tackar dig för att du har en plan, Herre. Herre, vi ber att vi skulle få se en stad som blomstrar. Vi ber att vi skulle få se en stad där trygghet råder, där din frid råder, där utanförskap bryts, där bojor bryts, Gud. Vi ber för en stad där familjer får upprättelse. Du ser de som kämpar i vår kommun, Herre, för att hålla ihop. Vi ber om enhet och försoning för äktenskap. Vi ber för den som sitter fast i missbruk, om frihet för en fångne i Jesu namn. Herre, vi tackar att du också vill komma och förvandla människors liv. Herre, du vet de vi tänker på, de som vi känner, de som vi möter, som vi ber för. Kom med förvandling, Herre. Kom med nytt hopp. Kommer mening, kommer liv. Herre, vi tackar dig för att oavsett hur det här valet slutar, så tackar vi för att du sitter på tronen också på måndag morgon. Och att du regerar. Och Herre, vi ber om välsignelse över den regering som kommer att tillträda. Vi ber om din välsignelse över den kommunledning vi kommer ha nästa vecka. Herre, tack att du ska välsigna. Tack att du ska leda. Tack att du ska ge kraft och glädje i den uppgiften. Tack att du ska välsigna deras familjer, de som står i ledande ställning. Herre, vi ber att du skulle låta oss som församling få vara en välsignelse för den här staden. Vi ber att människor i Kungsbacka skulle få känna att vara glada att Pingstkyrkan finns. De gör verkligen skillnad till det bättre. Herre, vi ber att vi skulle få vara med
och betyda någonting för människor. Att vi skulle få genom våra böner, genom våra liv och genom det vi gör, få göra livet lite lättare, få göra den här staden lite bättre. Få se hur ondskefulla strukturer över vår stad får brytas. Hur onda makters grepp över vår stad får brytas. I Jesu namn. Jag ber inför den här böneveckan att du skulle fylla oss med din ande. Jag ber här att du skulle leda vår bön. Och Gud, jag ber att du kommer och fyller oss med bönens ande. Herre, vi säger som lärjungarna sa, Herre, lär oss att be. Lär oss att be. Kom och tänd oss, Herre. Kom och tänd din eld i oss. Jag ber att det här hjärtat för staden som vi pratar om, att det inte ska bara vara en programförklaring, utan ett hjärta som bultar i oss. Att vi faktiskt verkligen älskar Kungsbacka. Att det gör ont i oss när onda saker händer. Att vi brinner för att få se din välsignelse över vår del av landet. Kom och rör vid oss, Herre. Tack, Jesus.